När jag gjorde min sexdebut så gick jag igång ordentligt när jag fick se ett par särade ben. Jag tände på nakenhet och bröst. Jag har lärt mig att inte gå igång på det längre. Inte på samma sätt. Inte sådär nyfiket och med samma spänning. Nu ser jag det varje dag i tobaksaffären. Efter klockan tolv på TV. På mer än vartannat sökord på internet. För varje vecka lite mer, lite grövre. Vi får inte göra porr till en kvinnofråga. Vi får inte låta porrindustrin tro att det bara är kvinnliga feminister som vill stoppa dem. Att det bara är kvinnor som är drabbade. Vi är alla offer. Ingen är längre skonad. I rasande fart och med en övertygande kraft har den rusat in i våra hem. På internet kan man söka på vilken kvinnlig kändis som helst och få upp inte bara särade ben utan hästar och ålar och hundar och katter som har sex. På riktigt. I närbild. Vill man klicka bort dem kommer en ny ruta upp med ytterligare närbilder. Det finns inget tak. Jag är så glad att jag gjorde min sexdebut för åtta år sedan. Innan TV1000 och internet. När Fibban och Rapport stod som enda representanter på området porr. Åtminstone vad jag kände till då. Då var porren svåråtkomlig. Man nådde inte upp till tidningarna och de stod i speciella fack och såg nästan lite farliga ut. Jag och en kompis hittade en tidning i skogen en gång och bläddrade storökt- och var förvånad över allt som inte biologilärarinnan berättat. Vad vi såg i porrtidningen då ser jag nu varje dag utan att anstränga mig, utan att vilja och helt utan nyfikenhet. Nyfikenheten har jag berövats. Porrindustrin tog den ifrån mig och gav mig äckelkänslor istället. Det måste vara svårt att stå inför sin sexdebut idag. Att vara kanske 15 år och gå i en klass med 10-20 andra killar. Svårt att veta vad man vill innerst inne. Svårt att veta att analsex inte är helt okomplicerat. Det ser ju så lätt ut och är så obligatoriskt på TV1000. Svårt att veta om det är något man egentligen är sugen på eller om det är ett sjukt påhitt från porrindustrin. För porrindustrin har aldrig berättat att det är roligare att ha sex när man är kär. Att brösten blir härligare att ta i då. Porren har berättat om gangbang och dubbelmackor. Som om det vore självklart och till och med häftigt. De har aldrig sagt att det gör ont. Fysiskt, men framförallt innerst inne. I själen. Jag har berövat min nyfikenhet utan att vara porrkonsument. Det är helt sjukt. Porrindustrin har tagit den ifrån mig, nyfikenheten. Fan vad taskigt. Kom inte hit med era dubbelmackor. Försvinner min dator. Jag kan inte hantera er. Jag tror inte att det finns någon som kan. Ni har kränkt kvinnan, ni har kränkt mannen, ni har misshandlat ungdomarna. Inte ens djuren har ni skonat. Det är tur att det finns radio. Det här är Lars Winnebeck i Transit i p